är inte tilted. Nu vill jag bara ha ett soft game här. Alltså jag måste få komma in i... Jag är ju, landar vi där jag... Ja, vi har ju dött liksom direkt nu när vi hoppat in i matchen. Jag behöver värma upp lite här nu. Okay. Jag visste, Rolle vann ju innan vi kom. Ja, men han har ju suttit och spelat i 24 timmar. Ja gud, det var inte mer än mitt andra game och jag gjorde challenge så jag hade noll kills när det var 15 personer. Jag vet. Nej, det var det inte. Nu ljuger han. Men det var även ett game när det var 4 perskor och alla tre typ kampa förutom jag. Willem Björkström, Diamond, Alvin Backlund, tack för era subs också. Axel och Loki vlogg med. Tack så mycket, Kinga. Jag ska nästan värt att deploya nu, alltså. Jag kommer... Jag kan ta den där det stora huset i början. Varför... Alltså egentligen kan vi dra Fatal. Det är ju inga andra på Fatal. Ja, men då tar vi Lucky och sen Fatal. Vi måste scanna hela området, Kakan. Jack, du hinner inte. Jag kommer inte fram. Aj. Jo, jag kan springa till det här stora huset. I början. Men... What are you gonna do, man? Kista här i. Kom igen. Nu kommer jag inte vara en enda kista här. Hoppas. I lacken är. Nej, det här huset jag går till. Vi kommer ju inte hinna Fatal. Skulle droppa Fatal istället. Jag tror det är bättre loot i Fatal än i Lucky Landing. Du hör ju på namnet Fatal. Jag vet liksom att det är... Lucky, positiv. När ska vi göra en Fatal? Nu snart, vill jag. Ja, för det är ju hype och så vidare. Jag vill. Det var ju Olle snackade om det att vi skulle göra en Fatal. Ja, men det är för att han desperat vill komma tillbaka till FIFA. Ja, just det. Hans views är jag just. Ja, just det. Wow. Allas views. Förutom på Fortnite-kanalen. Jag är gud. Nej, jag ska. Ossi som droppar 18 miljoner views per video på Fortnite när han får noll kills. Ja, det är helt rätt. Helt rätt, jag går till fejten nu. Gör det. Jag har inte hittat en enda kista här inne. Lucky är skit. Jag har hittat en nu. Jag ser ju en Lucky Landing här. Ja, det här är faktiskt orimligt dåligt. Lucky Landing är Unlucky Landing. De hade behövt, i och med att det ligger så snett på mappen, hade de behövt göra det riktigt OP typ. Mm. Ja, men typ. Balansera det lite. Mm. Det var väl säkert det som var planen egentligen. Nu är det Scar här under. Nej, då blir jag ledsen. Nej. Nej, bra. Hade du fått en skara hade jag lagt ner min karriär. Ja, men det här är ju sinnessjukt. Det hade varit kul. Fan vad dålig jag är. Oj, cozy campfire, shit vad nice. Aj, det här är så jävla pinsamt nu, ass. Ja, men det är helt så jävla tur att jag inte spelar in det här. Vänta, vad gör du? Jag försöker bygga upp mig till en kista, men det går inte så jävla bra, ska jag säga. Det låter härligt. Och så blev det en score! Då var det värt det. Ja. Nej, det blev en grå suppressed submachine gun. Jaha. Hade det blivit en score hade det varit värt det. Nu var det som att... Hade det varit en score hade du skrikit som Det var liksom när jag och Johan körde. Och det var inte ens blitz heller. Då droppade så... vi... Vem var... Här har någon, var du i det här stora första huset, Ossi? Jag var ju där, sa jag. Jaha, du sprang hit ändå, alltså. Ja, jag sa ju det. Nej. Så använde jag mitt sista byggmaterial för att ta mig upp dit. Ja. Ossi, det är inte så här enklare att få skar i blitz. Jo. Det är det ju. Ingen har sagt det. Nej, det tycker jag. Men du ser när jag pickar en skar då. Jajamän, jag har två kistor här. En av dem kommer vara en skar och en RPG. Nice. Nej, första var en SMG. Och se stormen kommer nu. Och du är långt bort. Och jävlar, mitt Fortnite lagge. Jag tror det skulle frysa.
Ah, ja, stor kil i alla fall om någon behöver sen. Ja, jag kommer nu. Is there a chest in the woods? Jag tror jag kommer fastna lite i... The answer is no. Tog du macken för eller? Nej. The gas station. Här inne ligger det ju lätt en skar. Ah, det var i alla fall ett grönt vapen, tack. Ja, men det är alltid något. Det måste man ju ändå påstå och vilja säga. Har du kollat grottan än, Kåke? Nej. Okej. Okay. I haven't had time, you know. Jag kommer inte hinna kolla allting här heller. Little okay. Little okay. Yes. English we speak. Yes, yes. We do videos in English. Ingenting bra. What? Vad? Assault rifle with scope, en lila, så tänkte man, nämen! Hållit på och mimat att det finns en skar överallt, så ser man, Ja, men det är glädje. Jag tänkte på riktigt. Kollar du under bron, Kaken? Vilken bro? Loden, du lär kubba förbi där typ, va? Jag kan göra det. Sen nu fick vi ett så här lugnt game. Nu kanske man, alltså jag är lite kall om fingrarna, jag men jag tror inte det var en kista där. Försöker värma upp lite. Det är good times. Ett riktigt roligt game måste jag säga att de har ju framför sig här nu. Otroligt spännande game. Ja, med bra loot och allting. Ja, ja. Ja, ja. Kör med ninja var det någon som skrev. Ja. Ja, bra grej i alla fall. Jag kan köra med Drake, men. Ja, jag brukar, men jag tänkte spela med Sean Banan, det är väl typ samma. Ja, svensk. Alltså varför är mitt Fortnite är lite skumt? Sean Banan. Ja, nu kommer stormen, jag kommer dö. Sjukast när vi satt och lirade med honom på kod MB2 typ. Gjorde du Jakob, det? Ja, Jakob och Extreme Sweden hade hans på friendlist. Så de bara invitade honom och sånt? Ja, satt vi och lirade med Sean. Gjorde ni det? Var du starstruck då, Frolle? Var du inte det? Var han lika såhär när ni satt och spelade och sånt? Jag kommer inte ihåg, det var länge sedan. Han det där är sånt man kommer ihåg alltså. Åh, en Scar! Nej, men... Ja, Ossiboy, den var ju tråkigt att se, va? Att som ni andra kan få den, va? Jag låg i bad. En grön ar. Ja, det är bra, då tar jag den. Den låg i badrummet helt öppet där. Och bara, hallihallå. Hallihallå, ja. Oh, hörde ni det där? Nej. Ja, en del skriver att det inte laggar, men en del tittar och dratt och sånt. En del skriver att det laggar ibland, whatever. Är det YouTubes fel? Ja, är det till höger om oss? Oj. Knockad, och så är det en till bland containerna med Twitch-skinnet. Sköts mot mig, den jäveln. Ja, vi pushar honom. Ja. Ja, han har fortfarande shield. Han är död. Är han? Ja. Stämmer bra. Stämmer jättebra. Nej, men mitt Fortnite laggar också. Eller det är så här, typ fryser lite då. Det ligger en medkit till någon om någon vill ha. Jag har ett redan. Ska jag ta det så har jag två. Ja, är det någon som vill ha, är det någon som vill ha slurp? Nej, jag tar en stor shield här. Okej. Okay. Och så vill du ha slurp? Jag har en shield annars. Okej, okay, ta den. Stor shield. Ta den. Jag vill se hur man gör. Är någon som vill ha rockets? Ingen RPG än. Jag kör bara med nya tjorren, ja. Jag vet inte. Ja, typ gillar den lite mer. Lättare att gå nu, eller? Jag vet inte, jag tror inte det, men jag har den nu i alla fall. Jag körde en solomatch med den igår. Då tog jag typ i alla fall 4-5 stycken med den. Ja, till vänster om oss. Kubbar det en in mot Dusty? Ja, bakom där, eller? Död. Ja, nice. Åh, jävlar. Vad hade han? Dog han direkt, eller? Han hade sniper. Han dog det. Det var en solo-skåd. Det var en ninja-player med solo-skåden, you know.
Rush, rush, rush. Jag tror inte han hade... Okej. Okay. Han hade en sniper, eller? Ja, jag tror inte han hade dött, tänkte jag säga bara. Du, jag har koll på om jag plockar folk, va? Så. Nej, tog det sniper. Börjar du aima på någonting? Är det någon i Dusty då? Det är frågan. Tvek. Ja, jag det är en blå AR här om ni vill ha. Om ni inte har... Det är en dropp annan än Dusty. Ska okay. Du den är vanlig. Den är vanlig. Ja, jag behöver inte ha den. Jag har en launchpad med i sen. Du är så jävla duktig, Åsar. Ja. Det är dropp här borta vid trädet. Vilka trä? Där vi var? Här, ja, här precis, det jag är. Det ramlar ner här snart. Ja, där. Ni är utanför zonen. Ja, men det är lungan i kolan. Det är gött om tid att ta sig in. Shouta till alla som subbar på kanalen också. Vi är snart på 39 000 subs. Om ni är inne och kollar och inte droppat en sub än, glöm inte att göra det, va? Kola är gott. Ja gud, ja. Det där var den sämsta blocken någonsin, men... På tal om det, jag har ju fan en kola i kylen, kom jag på nu. Oh my god. Men jag är så samvägen till matchen. Någon som behöver shields eller någonting, eller vill ha en grenade launch? Ja, jag tar jo, det. Tack. Det kommer en till vänster om ifrån. Han är jättelåg. Han är knockad. Jag missade sniperskott, men jag får samma. En tog launch pad till. Jag fick 33 på honom. Han dog, va? Ja, men den till där. Frolle pushar steg. Åh, jävlar. Det är någon vid mig. Var? Åh, jävlar. Knockad. Bra. De rushar in i ryggen på honom. Han är knockad här, det kommer en kille till bakom. Jag kommer, jag rushar. Det sjuka är att vi springer ut ur stormen nu, boys. Så, han är död. Det finns en skar. Ingen mer. Nope. Donde esta el skaro, I'll take it, thank you. Yes. Den där nya spassen var random alltså, jag dödade med den nu. Det tog 3 skott då. Siktar du? Både och. Okej. Okay. Jag tycker den är bättre när man siktar i alla fall. Ja, jag tror det också. Det var ju någon som byggde, jag tror det var de. Ni ser, N15 har folk byggt där uppe. Jag tror det var de vi dödade som launchpadade därifrån. Ja, han kom därifrån. De kom kubbandes därifrån i alla fall, så. För de tog launchpad och sen så dog de. Nej, gud, ja. Det är rakt fram. NV330 mot Loot Lake, typ i det lilla cabinhouset. Och sen The Master Hype, tack för din superchat. Är det någon i cabin? Nej, de kubbade runt där. Vart exakt vet jag inte, men. Vi är mitt i zonen nu. Där. Träffa en. Är det vid cabinhouset? Ja, jag träffar en vid cabin. Yes, eller var det mer än en? Jag såg bara en. De bygger sig upp på huset bakom mig också. Eller berget menar jag. Är de i zonen? Egentligen kan vi bara vänta och se vart zonen är. Men hur ska jag ge det då? Det är folk rakt på här också, vill utlägg. Han knockade en i basen där. Jag tar det och faktiskt kör in dem. Vi är i zonen. Fan tog han vägen? De är väl fan med i zonen eller? Vart fan tog han vägen? Det var en astronaut där borta. Ja, men det är inte så många kvar. Nej, men de som är kvar vill man ju inte dö av. Frolle, hur går det? Du är jävligt långt ner. Det går bra. Jag håller på att chilla där, bara ska jag försöka skjuta ner en stor bas. Jag kan dö, men då var det värt. Jag träffade en borta vid dig, men alltså du borde... Jag backar bak lite. Du borde chilla. Yes, jag tar ett par stora shields. Jag hade knockat in där i basen och tänkte, nej, nu kör vi bara. Jag knockar han igen. Tackar. Som i basen, eller? Ja, han är i basen. Men de kommer ju resta honom bara. Ja,
men den är nästan nedskjuten basen, det är det. Jag träffar. Fan, jag visste att han var kvar där. Och se. Kan du komma? Ja. Ressa. Står jag, nu går deras bas sönder. Det var han rätt fram. Ah, han som skjuter mot oss nu. Shit. Han skjuter boys. Ja, vi är lite upptagna här. Yes, men jag bara gick sönder. Nej, du fucking driver med mig. What? Vad hände? Fall damage. Okej, nu borde han inte se oss. Nu är vi i trädet. Sitter i trädet. Ja, just det, han är kvar där, ja. Och sen den till höger. Ja, han skjuter. Nej, jag har. Vi kommer inte komma. Du måste typ bygga om vi ska ner härifrån. Ja, bra, nice. Just det, man kan bygga trädet nu. Var är han? Jag vet inte. Han som sköt? Någon rushar oss. Lär vara nedanför. Yes, det är han där nedan, tar jag. Död. Bra. Jag tar lite shields. Ja, han hade skarden, tar jag. Utan att tänka mig för. Bara, alltså, nu rushar de mig, nu rushar de mig totalt. Ja, vi... De är inte ens i zonen, Frolle. Frolle, du... Jag knockar en. Han kommer bakom dig. Nej, du byggde. Åh, jag hade träffat honom. Det är bara de kvar, eller? Döda båda. Bra, okej. Då är två till. Nej, de är uppe på kullen. De var uppe på kullen, ni vet. Högsta kullen borta vid trasiga huset. S. Där uppe var de. De snipade på mig förut. Ja, de skjuter nu då. Var är de? De var rätt fram här bakom träden eller vad? Aj. Jag knockar en. Bra. Ett spel, han andra är där också. Jag och se... Är de där på andra sidan eller? Ja, jag och se skjuter där. Det är en riktig Kobe alltså, jag vet inte ens vart jag siktar någonstans. Men... Jag har ingen ammo. Nej, nu vill jag vara med. Har du ingen ammo kvar? Inte till jag är den, så jag kommer typ pusha. Är de nära eller? Nej, inte jättenära. Jag har ju fan en del egentligen, men... Samma. Ska vi in i zonen eller? De är där vid bygget, tror jag. Ja, jag vet. Ja, vi tar dem. Han ressar förmodligen. Ja. Jag knockar! Död! Åh ja! Fina grejer, grabbar. Yay! Alltså, mitt Fortnite typ fryser fast hela tiden. Vilket game! Bra lirat! Ja, men det var... Ja, vi skulle ju droppa Lucky Landing!